var länge sedan det var nu. Det är ju en månad sedan jag uppdaterade det här. Och sist pratade jag om hur tuff start vi hade på det här odlingsåret. Och hur det har gått med familjeodlingen och det. Och att man hade tappat hoppet lite. Men efter att jag uppdaterade så har det ju liksom regnat sedan dess, tror jag. Nu har vi de två första dagarna när det är lite sommarväder igen. Annars har det lagt så, det har ju kommit så mycket regn. Och ja, det är, jag tror det är det märkligaste odlingsåret jag någonsin haft sedan jag helhjärtat har satsat på självhushållningen. Så att ja, det har verkligen varit svajigt och man är många erfarenheter rikare. Men det märkliga är att man har så mycket glädje av naturen och odlingen ändå. Om jag tänker efter så här hur självhushållningen har gått. För vissa saker trodde jag ju liksom det här, det blir ingenting av det. Men sen så kom regnet och man fick tillbaka odlingslusten. Så att man sådde om massa grejer och vi märkte att vi har vaknat till liv på familjeodlingen. Så var vi var ju liksom där och höll på. Alltså jag vet inte hur många skottkärr med ogräs jag har rensat där. Och som vi har rensat här hemma i köksträdgården. Ja, nu kom Nils och hälsade på. Eller hur, Nils? Du skulle ju köra din traktor här, tänkte ju du. Tycker du vi har mycket chili här inne? Ja. Chilen går, det är ju en av grejerna som är så märkligt, du visste. De skulle ju börja mognas för länge sedan, men vi har ju ett helt hav med chili så här, Nils. De är jättefina, jag provade i år att köra dem. Ja, vad är det? Nej, men jag testade att köra dem i bädd istället för kruka och det har faktiskt funkat jättebra. Stora, fina, gröna plantor har det ju blivit. Så att det är jätteroligt. Ja, hittar du någon tomat så smakar den då. En grej som gör att man märker av att det har varit väldigt kallt. Vi har väl haft det mellan 4 till typ 10 grader hela den här sommaren. Så att det har gjort att jag har jättemycket gröna tomater. Ja, ettor har du ju odlat. Har du något mer att säga eller får mamma prata vidare? Va? Har du någonting att säga till dem? Vill du berätta någonting? Ja. Vad för något då? En brun traktor. Ska du köpa dig en brun traktor då? Ja. Mm. Inget med odlingen då? Är det någonting du tycker har gått bra med odlingen? Ja, han kommer dra bort en koppa. Ja, med skopa? Är det med odlingen? Det vi har odlat i år? Ja. Är det någonting du tycker har gått bra? Kör i sanden. Kör i sanden? Men det har väl inte med odlingen att göra? Det är ju traktorn. Är det? Ja, men den har vi inte. Den ska bli färdig, chili. Har du inget med odlingen du tycker går bra? Ja, de amerikanska blåbären kanske? Nej, men nu kom jag helt bort mig. Lille man lämnade här. Han skulle gå in och kolla vad tjejerna gjorde. Men jo, jag pratade om att vi har haft jättekallt under nätterna här. Så att det liksom har stått stilla allting sen det började regna. Så att det är lite annorlunda i år. För jag pratade ju om tomaterna och det är att jag har väldigt mycket grönt nu. Det är liksom inte börjat mogna än för det brukar jag göra annars. Jag brukar vara mitt uppe i min största så här tomatsäsong när jag skörda tomater och göra tomatsås till självhushållningen. Men här bakom mig, alltså det hänger stora gröna klasar hela vägen. Så att det blir lite senare. Och egentligen helt tror vi snart i mitten av augusti. Och i slutet, sista augusti så river jag ut allting här och startar min höstsådd med massor med grejer i varenda bädd. Och jag vet inte, jag har en liten liksom plan och tanke att jag ska ta bort alla plastmattor här inne och börja göra en jättebädd så att jag liksom en viss period kanske till och med släpper in hönsen här och låter dem gå. Bara för att liksom maximera ytan, ha bara smala gånger och odla ännu mer här inne. För mig skulle inte göra någonting om tunnelväxthuset blev större, men det är ingenting. Det känns som att vi precis har gjort det större och så önskar jag att det är ännu större. För att när man håller på med självhushållningen, ju mer plats man får desto bättre är det. Men jag tänkte att ni skulle få följa med lite vad som har hänt den sista tiden och att vi har varit väldigt, även om det har varit regnigt så har vi ju varit väldigt lyckliga över att det har gett så mycket
från skogen till självhushållning. Det är ju rekordår här på skogshallon och körsbär och blåbär, och det ser ut att det blir det med svamp. Så, och vi hade bra år med hjortronare, så det är skitkul. Jag tror jag har slått rekord med hur mycket skogshallon jag har, och jag tror jag ska försöka en runda till, för att de har liksom mognat så att jag kan hitta fina hallon nu fortfarande. Och det är ju Lillemans absolut favoritgrej att äta under vintern. Så att ju fler lite jag får till, desto bättre är det. Och sen så hoppas jag på att mina hösthallon kommer här i trädgården. De börjar se ut som de etableras lite, även om de hade det tufft i torkan. Men vi tittar lite på vad som hänt den sista tiden, helt enkelt. När det började regna så kom lusten tillbaka att odla igen, för då kunde vi se att det började växa. Och det var inte bara det vi sått som började växa, utan det blev massor av ogräs. Men vi bestämde oss för att vi tar arbetsdagar på familjeodlingen och provar på att så massa grejer för att se om det ger skörd sen lite senare höst nu. Bland annat så sådde vi massa dill, persilja, sallad och kinesisk salladskål är på gång nu på familjeodlingen. Och jag tror jag aldrig har rensat så mycket ogräs som det blev efter allt regn som har kommit. Och en stor överraskning på familjeodlingen var när vi lyfte på kolnäten och började se att kolen faktiskt klarat av en sån här torrperiod väldigt bra. Så det var en stor glädje att ge sig in och börja rensa bort allt godgräs som växte runt kolen för att se att det fanns stora fina plantor som idag faktiskt ger fin skörd. En till jättestor överraskning denna sommaren är ju att hjortronen hade klarat sig, att blommorna klarat av den superkalla och jättetorra perioden, och att vi faktiskt kunde få upp 1,5 liter med hjortron här i de småländska skogarna. Det är ju en otrolig lycka. De här ställena som vi plockar hjortron på är det min farmor som har visat, så att varje gång vi är här så tänker jag alltid på henne och brukar säga högt till mina systrar att farmor, jag hoppas du ser oss nu, för nu är vi här och plockar som du har lärt oss att göra varje år. Vandrat i skogen i 7 dagar, ätit kottar. Nu är vi snart framme.
Nej, vi är på väg. Vi hoppas hitta ett nytt hjortronställe. Och vi ser ljuset, tror jag. Ja. Var går vi in här? Det var samma sak med körsbränna och vilken chock för oss att se vilken otroliga mängder det är. Vi har alltid så här när jag var liten åkt på körsbärsrunda med min pappa och mamma där vi har stannat och ätit utav vildkörsbär. Men jag har inte hela mitt liv sett så mycket körsbär som det här året. Jag har inte en aning om hur de har klarat sig när det var kallt så himla länge och frost på de olika träden, utan det är ytterligare bara en otrolig glädje att vi fick skörda sådana mängder med körsbär i år, och vi provar för första gången på att göra körsbärsaft. Kanalen ni ser innan. Tada. Nu kör vi. Alltså, visst är det galet? Här har vi göra. Ja, det har vi. Du vet, det är så långt man tittar så är det rött alltså. Jäkla roligt. När regnet började ge med sig så kände jag att nu är det panik. Nu måste vi försöka skörda löken på familjeodlingen. För den hade vi faktiskt lagt fokus på att vattna lite. Så jag trodde att det kanske blir lite lökare i alla fall. Och nu har den lagt sig ner. Så att jag frågade min mamma om hon inte ville ställa upp och vara med och skörda en dag. Och vi begav oss till familjeodlingen och blev totalt överraskad av denna sjuka mängd lök vi har skördat upp. Och det är så otroligt lyckat, för nu har vi lyckats på familjeodlingen att fixa lök till 5 familjer. Vilken självhushållning! Jag är så glad!
Så, ni har fått se lite vad vi har gjort här under regnperioden, så att vi har blivit så överraskade av så fina skördar av både skogsbär och på odlingen och sånt. Alltså vi är jättelyckat och så roligt när det har varit så kämpigt det här året. Men i alla fall, nu hoppas jag att det inte tar en månad innan jag uppdaterar igen eftersom skördeperioden är nu framåt. Och om ni vill veta vad jag gör när jag inte är på YouTube, skriv upp på min maillista. Läs mer om det i infoboxen. Och en sak till. Jag håller på att skapa en kurs om hur man kokonserverar med Veck Jars. Och då har jag gjort en checklista till dig som vill veta hur du heter det. Vad du behöver ha för att börja kokonservera. Och den kan man också få till sin mail. Den står under i infoboxen. Men alltså först är min maillista. Och sen så är checklistan. Alltså man kan få en checklista på allt man behöver ha hemma. För att börja kokonservera med Veck Jars. Så kolla in det. Och så hoppas jag att vi ses snart igen. Och att det faktiskt blir en varm slutet av augusti. Och varm september. Så bland annat till exempel min majs hinner sätta kolvar. För att den är faktiskt fin i år, och ni såg ju i början hur jag har gått och pollinerat den. Det gäller ju att slå ihop de här så att det blir fina majskolvar. Men vi syns snart igen, hoppas jag, och så får ni ha det så bra så länge. Hej då!